Då vill jag hälsa alla välkomna tillbaka igen. Hoppas ni som är här i salen hittade till fikat. Det var ju en bit bort där. Och att ni som är med via länk är tillbaka igen, hoppas jag också. Välkomna. Nu ska vi få höra tre olika talare inom vitt skilda områden kan man säga. Ni kommer ihåg när Bengt visade Egil-klienten så var det en koppling. Den stödjer LDAP och då är vi i Microsoft-världen. Nu ska vi också få höra ganska konkret då om när man befinner sig som skolhuvudman i Google-världen. Så ska vi få höra ett exempel på hur man kan göra då. Så jag vill hälsa Jakob Skogholm från ILT. Välkommen. Tack. Bra. Jag missade helt fikat. Fanns det sånt? Nåväl, Jakob heter jag, är vd på ILT inläsningstjänst som jobbar med ljudböcker för elever med läs- och skrivsvårigheter och även material för nyanlända elever. Och vi har hamnat in i den här världen på lite olika sätt. Framförallt för att vi... Ja, det här var svår. Jag förstår vad de andra... Vi har ganska länge haft ganska mycket kommunkunder runt om i Sverige och som ganska länge har jobbat med olika sätt att provisionera sina konton. Vi vet allt om Excel-listor kan man säga, i väldigt stora mängder. Och vi har också provat det som sades i början här, som tänkte att ja, skolfederation kommer lösa allting. Och det, automatskapning kallar vi det, att man skapar konton via skolfederation. Men har sett alla problem som uppstår med det, som tidigare talare pratade om. Och har övergett den metoden. Det innebar att vi själva under 2017, vårterminen 2017, lanserade två olika integrationsmetoder för våra kunder att synka med oss. Det ena var en enkel CSV-filsynk över FTPS och numera SFTP också. Men även något som vi kallar för Google Sync, och det är den jag tänkte prata lite mer om. Google Syncen är en klient som vi installerar eller kunden själv kan installera i Google-miljön hos kunden. Och sen skickar den här typen av data till oss helt automatiskt och håller vår databas helt uppdaterad. Otroligt smidigt så tillvida att alla kunder, eller vad säger jag, många kunder har Google och har sin data i Google-miljön och kan då få igång en sån här synk utan att göra något IT-projekt av den. Vi kan installera den själva hos dem och kundmiljön ser ju ganska lik ut hos alla som använder Google. Jag kommer till SS 12000, det här är liksom inledning. Men dagsläget idag är att ungefär hälften av alla Sveriges kommuner synkar sina elevkonton till våran portal. Och ungefär hälften av dem gör det med CSV-synk. Och ungefär hälften kör då den här Google-synken. Så vi har i dagsläget en Google-synk igång med ungefär 150 installationer. 75 stycken i kommuner och den största kommunen är Göteborgs stad. Så att den här inledningen handlar om att visa att den här idén att ta data från Google och stoppa in i vårt system funkar. Det har varit live i 1,5 år och det funkar jättebra. Även för stora installationer och så vidare. Och så vidare. Så när vi kände att det här funkar liksom ganska bra så började vi ställa oss frågan varför ska inte någon annan få göra det här också? Ungefär. Så att vi började prata med några branschkollegor, eller ganska många för den delen, i princip alla svenska läromedelsförlag. Om vi tar vår lilla klient, Google-klient som vi kallar den, och så vidareutvecklar vi den lite grann. Och så gör vi så att fler, när en kund väl har installerat den här i sin miljö, så kan de ganska enkelt peka på andra leverantörer än bara ILT inläsningstjänst. Och den där idén var det ett antal som har fastnat för. Än så länge är vi 4 stycken, vi själva, Glerups, NE och studentlitteratur som har gått tillsammans och vidareutvecklar just nu den här klienten med hjälp av Online Partner som är vår underleverantör som bygger själva klienten. Och än så länge är den här inte live, men det stora grejen med den här klienten är då att det protokoll den använder för att skicka information till oss är SS12000. Så att det här kan man ju säga som ett alternativ till EG-klienten, helt beroende vad kunden har för önskemål. Är det så att kunden tycker om att installera den här CLI-baserade prylen som vi såg där förut, så kan de göra det. Men då behöver de någon server köra på och underhålla det. Eller så kan de installera, om de är Google-användare, installera vår Google-klient som har ett fint CLI, då, alltså ett grafiskt gränssnitt. Inte CLI, förlåt. Ett grafiskt gränssnitt med knappar och sådär. I sin Google-miljö och köra den vägen. För mig som leverantör så känns det som att det här är två av väldigt många olika
klienter som kommer skicka information till oss i framtiden. Vi har liksom ingen preferens mellan den ena eller andra. Men vi försöker skapa, hjälpa ekosystemet att bygga upp lösningar så att vi alla kan börja prata med Assist 12000. För alla vi som suttit i det här träsket vet hur fruktansvärt bra det skulle vara med en standard. Just nu är vi fyra förlag då som samarbetar om det här. Vi har bjudit in alla andra förlag i princip. Eller alla i alla fall välkomna, det är tydliga. Vi driver det här som en ekonomisk förening alldeles strax i alla fall. För att ha någon form av driftsmiljö som alla hjälper till att betala med. Det viktiga för oss är att ingen tar betalt mot kund för den här tjänsten, utan det här är så gratis för alla kommuner. Men vi har ju själva lite omkostnader för utveckling och drift och så vidare. Så att alla som är med i den här ekonomiska föreningen får bidra. Vi hoppas och räknar med att det är många fler förlag som ansluter sig när vi väl är live. Vi har tyvärr inte blivit livesatta än av lite. Det har tagit lite längre tid än vad vi trott. Och vi tror att när det väl är live och börjar användas där ute så kommer det här rassla på. Och för den som inte vet så Google, minst hälften av alla svenska kommuner använder Google. Så det här är en lösning som direkt skulle kunna användas i minst hälften av svenska kommuner. Och vi kör redan 75 av dem med vår gamla lösning. Så det skulle vara ganska lätt att liksom migrera över dem. En väldigt powerpointig bild är det här. Ni förstår, ni har ju suttit här i några timmar redan så ni förstår ungefär vad det handlar om. Kunden har en massa system, elevregister, synkar redan upp det till Google någonstans idag. På något sätt, det spruntar vi. Och sen så installeras den här Google Sync-appen uppe i molnet och konfigureras typiskt av kunden själv om de vill. Eller så kan vi då, idag gör vi ganska mycket, hjälper kunden att konfigurera upp de här. Så att den börjar skicka information på rätt sätt till de olika leverantörerna. Det är ju väldigt likt det vi hörde om egen klienten förut, men med ett grafiskt gränssnitt på toppen. I princip samma funktionalitet på toppen av det. Några lärdomar som vi har gjort under resans gång, både i det här utvecklingsprojektet men också att faktiskt varit i drift några år eller något, 1,5 år med en egen klient som inte stödjer Assist 12000 men ändå principen. Fördelarna är ju uppenbara, att vi kan med en enda programvara lätt installera den hos alla kunder utan att behöva be kunden att driftsätta och underhålla och så vidare. Det blir liksom aldrig något IT-projekt, utan det här är något som lite fluffigare ovanpå. Man behöver inte ringa IT-avdelningen om man inte vill. Nackdelar kan man diskutera. Om man backar på bandet här lite grann. Här någonstans ligger ju själva elevregistren långt ner. Och sen så har man en synk upp till Google-molnet. Och sen synkar vi vidare. Vi tar ju liksom vår data inte från källan egentligen, utan vi tar det från någon annanstans ifrån. Vi tar det från, det är liksom en omväg om man säger så, att ta det från Google. Det kan man argumentera i nackdel. Det hade varit mycket renare att ta det rakt ner från elevregistret, för det händer ju saker med datan på vägen upp. Exempelvis en del lägger på klass som en textsträng i slutet av elevens namn, tror jag det brukar vara. Massa sådana obskyra grejer man gör med datat upp i Google-molnet för Google LDAP-katalogen är inte helt kompatibel med elevregistret och så vidare. Så att, det är en liten omväg vi går här, men å andra sidan det finns en stor fördel. Vi kan installera en klient hos alla våra kunder som gör det här jobbet. Men det här är, egentligen, det är mycket bättre att jobba med Egil som man installerar bredvid här och tar informationen rakt ur det registret, ska jag säga. Men för- och nackdelar. Alla kundinstallationer ser olika ut ändå. Även om i Google så är strukturen i LDAP-katalogen ser olika ut. Alltså Googles LDAP-katalog kan se olika ut. Man har grupperat skolor och lärare lite olika sätt i alla kommuner. Vår applikation är så pass flexibel så man kan liksom, vi har nog inte hittat någon kund som vi inte kan hantera. Men det krävs ett konfigurationsarbete i början som kan vara lite intressant. Sen kan det finnas brist på information. Att folk helt enkelt inte har synkat upp den informationen som vi vill ha. Och några gamla exempel, klass är inte alltid det finns i Google-miljön, eller finns på ett konstigt sätt, man måste ta bort de tre sista bokstäverna i namn för att få klass på en elev till exempel. Saker vi stödjer de här klienterna men som ändå är lite klurigt. Och även EPP, alltså skolfederations-ID, är någonting som vi vill ha för att kunna tillåta inloggning av skolfederation senare. Det är inte alltid det finns i Google-molnet heller. Så det kan finnas sådana här grejer som inte alltid finns där. Och det här beror egentligen på att man har aldrig använt Google för det här anledningen tidigare. Man har liksom sett andra syften med Google än det här. Och det är egentligen den sista punkten, om vi hoppar över den sista.
När man börjar ta data från Google-molnet måste man som kund också inse att nu har vi det här Google-molnet till något annat än bara att jobba i Google. Det här är liksom en källa till information. Så att när man börjar leka där och strukturera om och ändra i några OU och så vidare, så kan hela integrationen kollapsa. Och det har hänt några gånger. Men här är det liksom en mental process för kunderna att förstå att nu är det här ett system som är ganska affärskritiskt. Nu kan vi inte göra saker helt okontrollerat i Google-systemet. Men man gör det bara en gång typiskt. Sen så har man lärt sig. Mappning av en LDAP-katalog till en relationsdatabas. Alltså, vi försöker ju få ut information till oss som inte ser ut som en LDAP-katalog från en LDAP-katalog, och det kan också ha sina utmaningar. Men vi tror att fördelarna överväger nackdelarna, det vill säga att vi har redan 150 installationer och lite mer installerade, varav 50 eller 75 är kommuninstallationer. Så att det bevisar att det fungerar, och då tycker vi att fördelarna som ändå finns här överväger nackdelarna. Och när man väl då har fått även SS 12000 på plats, så ser vi en stor skalfördel. Och vi tror att många kunder kommer vilja använda den här vägen, av de som då inte vill jobba med egelklienten. Och skillnaden är uppenbar, som du sa. Det här funkar ju bara i Google-miljön. Är man Microsofts kommun så har man mycket svårt att använda den här lösningen. Och då är nog den här egelklienten ett naturligt val. Lite juridik, korta ord. Skolsynk är snart en egen ekonomisk förening som agerar underbiträde till de förlag som medverkar. Inte tvärtom, man pratar lite om olika vägarna. Men de är ett underbiträde. Så att det signas ändå ett personuppgiftsbiträdesavtal med förlagen som är leverantörer. Och sen har vi givetvis ett underbiträde då med den ekonomiska föreningen. Målbilden nu är att vara klara till sommaren 2019, så att vi verkligen är live till höstskolstart här. Det var en gång i tiden vår målbild även förra året, men vi missade den lite grann. Men det här är jättespännande, tycker vi. För oss känns det som en jätteviktig del att ta steg framåt. Vi hoppas givetvis att alla andra förlag, vi har några här i publiken som ännu inte har klivit ombord, gör det. Det är bara ringa mig eller någon annan av kända ansikten i de här. Det är väl... nu Arvid, tack. Arvid från NE har varit med mycket i projektet. Vi har Glerups har drivit teknikutvecklingen. Så hör av er helt enkelt om ni är intresserade. Det var det sista. Min tid är ute, tror jag. Just det. Där har ni min mailadress om ni vill. Jag kommer inte finnas här alldeles strax, för nu måste jag åka hämta på dagis. Hjärtligt tack, Jakob. En stor applåd. Bara fråga, en fråga medan det är kvar. I den bästa världen så öppna standarder ska ju möjliggöra att man har olika implementationer. Om man tittar på er servicesida, och nu är den gjord för skolsynk, men om vi ser SS 12000 som bas, tror du att det kommer funka mot egelklienter också? Ja, det hörs här. Ja. Där är ju lite, du pratar med mig som IL till inläsningstjänst. Ja, vi hoppas ju givetvis på att kunna bygga den så att den är standardiserad. Sen är det ju alla leverantörer kommer ju ha sin egen implementation. Jag tänkte lite på det när vi hörde presentationen från Egel-arbetet där, att alla standarder går ju ofta att tolka på lite olika sätt. Vi har ännu inte börjat bygga våran klientsida än. Servicesida, förlåt. Men jag tror att vi kommer hamna i en situation där det kommer vara lite inkompatibilitet i början. Och hoppas att vi ganska snabbt kommer ur den situationen. Men det är man liksom mentalt förberedd på. Vi har en fråga till. Då behöver mikrofonen åka över. Hej, Viktor på inläsningstjänst. Det är jag som ska bygga den där serversidan. Då. Så för mig är det ju jätteviktigt att till exempel kunna använda Egil-programvaran i testsyfte utan att behöva sätta upp en hel LDAP-katalog, utan att behöva ha allt det här som behövs infrastrukturmässigt för att kunna säkerställa kompatibilitet. Så det kan ju alla som bygger sina klienter får gärna se till att det finns ett lätt sätt att köra dem även som tjänsteleverantör. Så frågan, finns det en testmiljö att redan jobba med i det projekt vi har sett här mellan någon på Hässleholm? Vad säger du, Bengt eller Claes-Olof? Mikrofonen behöver komma. Tack.
Jag hade ungefär samma situation som vi hade när vi byggde Agile-klienten, att vi behövde en Agile-skimserver. Men det finns, alltså det är ju därför vi har, bland annat därför vi har en förvaltnings- och supportfunktion. Så det går bra att kontakta mig eller Jonathan, så ska vi nu kunna köra en test från en Agile-klient. Ja. Vad bra, ja, det... kärlek i skolbranschen hör jag, det är bra. Mm. Tack. Då kanske vi ska tacka dig. Mm. Vi en applåd till.